go, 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 go. Om man inte vill vara med på film, mm, då kan man då säga får man inte vara med och jaga då. Då får man inte vara med och jaga då. Emanuel, 8 år. Emanuel, 8 år. Han är ju här någonstans. Måste jag ont i tänderna? Tänker jag. Ja, det här var ju verkligen jättegott. Och dessa koldolmar kan ju ni fan inte... Då är alltså jaktåret avslutat. Nej, men det är helt, det har gått så fort. Det har gått så extremt fort. Det är en ära att få ha gjort det med er också. Som det var, förra året. Ja, ja, det är det som skit. Det var svinskoj. Och vi har haft en så fin dag också. Ja. Det är ju massa snö och vars sol och grejer. Och det här är ju slutet av jaktåret, men starten av det här avsnittet. Och det här avsnittet kommer ju vara ett litet hopklipp av bortklippmaterial under året. Och vi får vara med. Gud vad kul. Ja, ni kommer nog säkert vara med rätt mycket. Det hoppas jag. Nej, det får man aldrig. Men vi har haft en väldigt bra säsong. Jag är väldigt glad över vår säsong i alla fall. Men det, ja, det har varit kul. Det har varit en riktigt bra jag tycker att det har gått jävligt fort. Ja, det har det. Det var ju liksom 1 oktober nyss. Och sen nu så är det liksom... Från att vi jagade bäver och gjorde kolbullar till att vi står här nu. Ja. Till att vi... Ja, ännu en jaktsäsong över. Det går fort. Och en sak som jag skulle vilja ändra till nästa år, det är att vi jagar ännu mer ihop. Ja, men det ska vi göra. Och vi ska laga ännu mer mat. Ja, det ska vi göra. Ja. Det vill jag att vi gör. Riktigt mycket. Äta mer alltså. Ja. Ni får komma till gott bara. Ja. Ja, men vi drar igång det här avsnittet. Och så vill jag tacka återigen för ett fint år. Tack själv. Då är det alltså första såten, första dagen på älgjaktsstarten här i Södermanland. Och jag ska gå med Britta, så jag kommer vara hundförare egentligen genom hela den här jakten. Vilket jag tycker är jättekul, för att det var ju nästan ett helt år sedan man fick gå med hunden. Och det är ju så här att Britta är ingen renrasig jaktlabrador, utan hon är mest med liksom för att hon tycker det är kul. Och vi har ju skjutit både älg och rådjur och vildsvin för henne, så att jag hoppas verkligen att vi kan få hitta på några djur så hon kan få springa efter. Får vi se vad som händer. Det här blir spännande. Ja, men kolla, det här gick ju bra. Här har vi Brittas första älg för året. Kolla. Gick superbra. Det blev ett litet eftersök faktiskt. Men det var ju ett dödsök, så den låg här uppe. Så det var inget problem. Nu ska vi väl käka lite lunch och ta hand om det här djuret. Så återkommer vi så två. Fy fan vad gott. Känner du? Ja, det var väldigt god. Känslan. Västerbottenost. Aha. Kantareller känner jag också. Kantareller. Oj, oj, oj. Det har du gjort bra. Då är det jaktdag nummer 2. Och en fantastiskt fin morgon. Gårdagen bjöd ju på en älg. Inte så annat mycket satt, men vi fick skjuta en älg första såten, vilket är väldigt ovanligt men superkul. Och nu så ska vi ju fortsätta med jakten i vanlig ordning som man gör, och det är morgon. Det är 2 grader kanske. Superkrispigt och härligt. Och ja, det känns som en bra dag för jakt, och Britta och alla andra hundar är också taggade. Kör vi igång. Nu har vi ett upptag på en älgtjur, vad vi vet. Jag passerade en passkytt. Så vi hoppas att vi kan komma åt det här. För att det är...
hade varit drömmen. Första såten på båda dagarna att skjuta älg. Det hade ju varit perfekt faktiskt. Han var lite svårflörtad i den här såten. Nu har vi vänt tillbaka. Och på väg tillbaka mot bilen. Det kan ju alltid stå någonting kvar, eller vet man. Men de där älgarna som vi hade fått upptag på, de blev det ingenting med. De sprang ut såten. Och pinglan har jag på Britta för att hon inte skäller. Så att liksom, djuret inte ska bli helt kockat när det kommer i skogen och stöder på Britta. Så att... Med tanke på att hon inte skäller så behöver jag ha något så att hon gör ifrån sig något ljud när hon liksom är på spåret efter djuret. Och då har en pingla visat sig vara perfekt för just henne. Hon skäller ju när hon kommer väldigt, väldigt nära. Men det kanske kan vara för sent också. Då sticker ju djuret iväg väldigt, väldigt snabbt istället. Man vill ju att djuret ska komma på passkyttarna ganska långsamt. Så långsamt som möjligt egentligen. Och som ni ser här nu, så jag vet inte om man hör det, så låter det ändå ganska mycket om den här. Och det har visat sig vara jätteeffektivt på både älgar och specifikt rådjur och andra hjortdjur. Inte så mycket vildsvin, för de ligger ändå och trycker liksom. Men just älg, rådjur och andra hjortar. Då funkar det väldigt bra. Ja, här ligger det till. En liten pinntjur. Så den här dagen avslutades ju väldigt bra också. Eller hur, Morris? Jag är taggad. Superkul. Gratulerar skytten. Sådär ja, och sen kan du liksom... Så den är jättenervös och jätte... Där är tjädern liksom. Där är den. Nu, så andas Gabriel. Ska du skjuta tjäder? Så ja, och så gör du en fake rekyl. Det är snyggt. Ser ni vad svettig jag är? Ja, men det kräver andra. Ja, det är... Man har ju bilden av att det ska vara så här. Harmoniskt då. Hade man varit mer vältränad än jag, då kanske hade varit det. Ja. Men det är tufft alltså. Men det, ja, men det är mysigt ändå på ett sätt. Det är jättehärligt. Nu skidar vi på. Gick det bra? Alltså dra åt helvete. Gick det bra? Jag också. Herregud. Gick det bra? Jag också. We'll be right back.
Det gick väl ändå ganska bra, Emilia? Ändå ganska bra. Det här är ju helt otroligt. Helt stört. Helt otroligt.